Allihopa och varmt välkomna. Det är nu Summer Heat promon ute på en onsdag. Jag vet inte varför IE släppte det nu, men så det blev att de släppte en massa olika av de bästa korten liksom. Tema måste Mendy. Jag vet inte, i videon där jag byggde mitt drömlag sa jag att om Mendy får något specialkort så kommer jag får ett ultimatpaket. Du får ett ultimatpaket som grad 4 belöning. Jag har loggat in typ varenda dag. Vad är grad 5 belöningen typ? Okej. Copa Libertadores. Då måste Tevez vara ute. Fritt förslag och Team of the Season so far. Wow. Okej, så jag kanske borde spela weekly den helgen. Jag har 18 paket. Jag tänker att vi kan öppna lite. Jag vet inte om det är så bra. För förra året så var ju Pack Lucky riktigt bra när det här best of det kom ut. Jag tror att man fick typ en walkout till varenda paket. Och snälla se att det är likadant nu. För det har varit så nice. Men det kanske har varit jättehög volym nu. Sorry för det. Vi får bara en board i andra paketet. Guldspelarpaket Elite är det. Sen till mitt Mourinho, något sånt. Snälla, säg inte att ljudet har varit för högt. Lopez och Lovren. Så det är två stycken. Jag menar, sådana kan man få i vanliga paket innan också. Men det är ändå ganska nice att se nu i början. Guldpaket 23 miljoner. De är bara från draft, tror jag. Kan vi få något bra ur dessa? Nej, okej. Jag tänker att vi kan öppna ett paket till. Och sen vill jag kolla på den där Mendy. Och så vill jag kolla på SBCs. För det måste ha kommit mycket. Jag menar, jag har inte jättebra paket att öppna. Vi kan ta ett sånt här paket med blandade spelare. Bara. Jag tror inte att vi öppnar alla paket idag. Jag kommer försöka spela mig till rank 3 i rewards i Division Rivals. Och en Team of the Week. Okej, vi får en Team of the Week walkout. Spanien. Mittback. Vänta, vem är detta? Albiol. 85, Raul Albiol. 50 pace, han användbar. Kan man få ens mer walkouts i... Nej, Lala. Det är inte alla Team of the Seasons. Jag antar att det är Team of the Seasons fortfarande ute. Men vi har ännu fått en walkout och sen får vi inte mer efter det. Nu måste det vara dags att kolla lite vad som har släppts på SPCS och lite allt möjligt. Jag vill se den här Ferlan Mendy. Och jag såg 3 stycken versioner av honom. Så jag undrar vad de har gjort, om det är sån som det var på Foot Headlines. Oh Jesus, det är mycket nu. Okej, Grealish, han har varit där så länge. Oh my... Nej, vänta, vad, hur många... Vänta, får man? Och få, man kan få Footmans Mendy. Vinn 5 Rivals-matcher och få du bara vinna 5 matcher, får du... Kostar inte den typ 300k? Jesus, jag tycker synd om någon som gjorde den. Okej, gör 3 mål. Jag har mål i 3 separata Rivals-matcher med en spelare som har minst 4 star fint betyg och 5 star fel fot när du har Footmans. Okej, så du måste först vinna och sen kommer allting efter. Du kan få 87. Så det är som det jag trodde. Och så blir det stegvis mer och mer. Jag måste grinda denna. Oh, vad är detta? Slå målgivande passningen med sommarvärme. Mendy 89. I 10 stigen separat. Rivals vinstmatcher i division 4 eller högre. Så får du 100 go back. Jesus, det här är galet. Jag älskar detta. Det här har IA gjort så bra. Okej, men det är också bra för i början. Du behöver inte ens tänka på att kunna spela bra eller inte. För du behöver bara vinna 5 matcher. Du behöver inte ens ha med något speciellt i starten eller så. Du börjar 5 matcher. Det kommer vara så sweaty nu. Folk som är i division 1 eller så kommer gå ner jättehögt nu. Och jag menar, jag är i division 4 tror jag. Det kommer bli så sweaty. Det kommer vara så... Jag tror inte att folk inser hur svårt det kommer att få den. Men det är nästan som borde jag spela weekly den helgen. Alltså, det krävs väldigt mycket för att få mig att spela weekly nu efter Team of Season. Men det är nästan som att det borde... Jag vill inte öppna mitt ultimatpaket eller spelpaket och klassspelpaket. Så jag tänker att jag öppnar det till fredag om någon annan. Jag vill inte riktigt öppna det på onsdag. Det är konstigt. Jag menar, vi har fått en walkout och sen vi har fått 3 stycken sådana här som inte ens är rare. Förresten, som ni ser nu så kommer denna videon ganska tidigt. Och det här är dagen efter då som jag spelar in detta. Det är ganska självklart, men jag tror att jag måste då. När vill ni att jag lägger upp videos? För denna videon kommer upp till 12 tror jag. Och jag menar, ibland släpper jag klockan 15.00, ibland släpper jag klockan 19.00 och ibland typ efter 8. Så jag vet inte, finns det någon speciell tid då ni vill att jag ska lägga upp? Typ 3, 2, alltså bara skriv, kommentera där nere vad ni tycker. För nu är sommar, nu har jag mycket möjligheter och jag vill ha YouTube på större allvar. Så ni får jättegärna kommentera när ni skulle vilja ha videos, helt ärligt. Alltså det har varit så nice av er. Kan vi åtminstone få typ en walkout till, snälla. Någon bra också helst. Jag vill verkligen veta vad den femte grads belöningen blir. Spanien igen. Höger mitt, Kalle Schall, Kalle Schall, Kalle Schall, Kalle Schall, Kalle Schall,
Callejón och Alvaron Diallo har jag fått 2 gånger idag. Vi har 7 paket kvar. Jag tänker att jag vill inte öppna Sergio Neves paket. Och ja, det är typ det. Jag vill inte öppna Ultimate Pack Sergio Neves paket, men resten kan vi öppna. Så vi har typ 4 paket kvar nu. Jag har någon svag känsla om att de kommer boosta packlocken på typ fredag eller torsdag. Och i så fall tror jag att det är mycket bättre att jag sparar de alltså allra bästa paketen tills dess. Nu öppnar jag bara lite sådär paket. Alltså det bästa paket. Vad kan den ens öppna? En megapaket idag kanske. Ingenting här. SBCs då. Oh! Vänta, har det här boostat Once to Watchen? Det kan inte ha gjort. 4 star finter, 3 star felfot, medel. Ja, det här är bra kort. Det här är en bra CM. CDM vet jag inte riktigt om. Det är inte jättebra försvarsstats. Teknisk dribblar och flärd. Jesus, okej. Där kan man en cam. 84. Så typ 200k för denna Ndombele. Wow. Det är riktigt, riktigt bra. Wow. Jag måste se om jag behöver honom. För just nu tror jag inte det. Men är det enda de har släppt? De har ju släppt den där Kai Havertz. Oh! Team of the Year utmaning. Prima Letyspelarpaket. Och 2 stycken sällsynta gudspelare. Vad krävs från denna? Ja, det är bara en vanlig. Varför får vi 2 stycken? Det är kanske något glitch. Jag måste nog göra den. Men det ser ut som att det är typ allting. Ja, men där står det. Den första omgången i favorit i repris innehåller i bla bla bla. Och 15 dagar, okej. Okay. Men denna Mendy är riktigt, riktigt nice att de gjorde den. Ja, men det kommer bli så sweaty. För man måste vinna i Rivals massa gånger. Det är mycket, men alltså kortet är helt galet. Det kommer vara riktigt galet kort. Det påminner mycket om Osimhen. När han var en sån SPC. Ja, men jag har Davis. Jag har inte tänkt på det, jag har faktiskt Davis. Så borde jag egentligen sweata så mycket för Mendy. Mendy har jag riktigt bra kort, men jag har Davis. Med 99 i snabbhet. Det är rätt synd, för jag tänkte inte på det. Jag har liksom fått Davis nu. Så behöver jag verkligen Mendy. Om vi säger att jag skaffar den högsta. Okej, jag ser. Men vad har Davis? Han har hög, 4 star. Uff, ja. Fast Davis har ändå, alltså... Det är svårt, vad tycker ni? Men Tanguy Ndombele måste jag också ha. Jag vet inte som uttalar det rätt. Tanguy. Sätter han här. Hade han passat som en CDM? Jag tror inte det. Kanske en anfallande CDM. Men det är Kimmich också. Kimmich är väldigt bra anfallande CDM. Och han linker också. Det är så synd, för jag har inte användning för någon av korten. Men jag vill ändå göra Mendy. Ganska mycket av honom eller då. För man kan ju få massa packs och så. Man kan ju få 100k. Åh, det måste jag faktiskt göra honom för. Det är så här mitt drömlag kommer se ut. Och alltså, det är inte helt klart än. Det är mycket som kan ändras fortfarande. Och jag vet faktiskt inte ens om det kommer se ut alltså i närheten av detta. Men det är antingen så. Eller där, ta ut Modric. För Modric har gått upp till 300k den SPC. Jag har inte hunnit göra den. Jag skulle göra den. Varför gjorde jag inte bara den? Men Kimmich är också 86. Och han är också anfallande. Jag har Kimmich i klubben då, för er som inte fattar det. Men hög, låg. Och jag menar, jag gillar ändå honom. Vi kan ta upp hans stats lite snabbt på. Jag menar, han har 1 mål och 1 assist i 7 matcher. Jag tycker ändå om honom. Jag har funderat lite på detta laget. Och faktum är att jag har funderat på att ta in Lewandowski. För om man kollar på hans kort. Och det är Team of Season då. Det går för typ 1,3 miljoner. Men sätter man en engine på detta, så är detta enligt Footbin det bästa anfallaren i spelet. Han blir 99 anfallare, för han får 99 pace, 99 skott och 99 dribblingar. Och med hans stats 4 star 4 star. Såklart har han inte 5 star felfot eller finta. Det är lite synd, men han hade nog varit riktigt galen ändå. Och jag menar, bara byt ut honom där. Pelé, vi kommer nog behöva downgrada honom till Ronaldinho eller Baby Pelé. Men då vill jag hellre ha Ronaldinho. Lucas är fortfarande inte jättesäker på. Jag kanske nästan tar ut Lucas mot typ en Team of Season Royce. Då blir det väldigt mycket Bundesliga. Här också byter vi mot Trent. Eller Wan-Bissaka. Jag tycker faktiskt om Wan-Bissaka lite mer. Bara för att han är snabbare. Trent är mer av en anfallare, känner jag. Ni får gärna kommentera. Tycker ni att jag borde skaffa Lewandowski? Han är 99. Alltså det blev verkligen en av de bästa. Kanske den bästa anfallaren i spelet. Och att ha någon på striker med typ Ronaldinho eller Pelé och typ en Del Piero. Del Piero kostar typ en fjärdedel av vad Lucas kostar. Och Del Piero är så galen. Det är så mycket jag kan göra. Och jag vill bara inte ta förhastade slutsatser. För jag vill verkligen att alla spelare droppar jättemycket. För nu har jag massa vätskecoins. Jag vill bara kunna köpa ett sjukt lag. Det ser jag fram emot.
Jag hinner inte spela match idag tyvärr, men jag kommer nog göra en video där jag bara, alltså Clara Mendy, om jag gör det så kommer jag nog göra en video på det. Men ni får ha så jättebra, Europa, så ses vi nästa. Ta hand om er och hej då.